Tjena, Jocke och Björn här. Och idag ska vi prata om stackare. Men inte vilka stackare som helst, utan Azure-stackare. Ja. Ja, faktiskt. Azure Stack. Ja. On-prem-varianten av Big Azure. Håller vi på med. Jag håller på med det ganska länge. Du håller på att pyssla med det hemma till och med, vet jag. Och sitter och labbar och har det. Det finns ju flera olika varianter av det här och det finns lite olika namn och man pratar om Azure Stack fast inte så. Det här blev lite lättare på Ignite. Ja, man har bytt lite namn på saker och ting. Den som förut hette Azure Stack, Ja. den heter numera Azure Stack Hub. Och det är liksom the big thing. Ja, det är den som är din hub som håller ihop om du behöver ha mycket Azure Stack-grejer. Och det där lägger VMar och alla de här lasterna som är liksom nedknoppningen av stora Azure. Ja, precis. Azure Stack Hub, okej. Den är gjord för virtuella maskiner, nät, diskar, du kan köra Azure Functions på den. Och det kommer nya saker hela tiden. Ja, och så har du Kubernetes-grejerna och alla de här sakerna finns där. Ja. Så att, där har du massor med olika saker. Hubben, yes. Sen har du en annan Azure Stack som heter Azure Stack HCI. HCI. Så du har Hub och HCI. HCI är Hybrid Cloud Infrastructure. Det är inte alls det. Nej. Hyperconverged. Exakt, är det. Hyperconverged infrastructure. Så är det. Ja. Men hybrid, lät bra. Det lät bra, men det kändes helt fel när jag sa det. Ja. Det är lite ont nästan. Ja, men HCI. Ja, den är till för virtuella maskiner. Det är det den är till för. Köra virtuella maskiner. Och det är egentligen Microsofts svar på HP Simplivity och det finns massor av andra HCI-lösningar. Det här är Microsofts bundling av allt du behöver, nätstorage, allt kapacitet och allt sånt i en burk som man hanterar på ett sätt. Ja, om vi tittar på de här två nu, så vi har hubben som är stor. Den minsta storleken på Azure Stack Hub. Det är 4 fysiska burkar. Visst 1000 maskiner plus en managementmaskin och sen så är det ett gäng switchar där också. Så det är en ganska stor sak ändå som du ska stoppa in. Den kan vara upp till 16 enheter. Men sen har du Azure Stack HCI. Den minsta där är 2 fysiska burkar. Just det. Och de kan dessutom vara rätt små. Det finns ungefär 200 färdiga konfigar från olika leverantörer. Så du kan göra allting från 2 stycken 32 gigs maskiner och så. Men då är det Azure Stack Hubben, den större. Den är egentligen, där kan du göra Azure-saker. Ja. Den är inte optimerad för att hantera VMar. Den gör det, men det är inte det den är optimerad. Den gör Azure. Den kör både VMar och även Azure-tjänster. Exakt. Medan Azure Stack HCI kör VMar. Ja, IaaS. Ja. Man ska säga, som virtuella maskiner. Precis. Men sen så pratar man också, det kommer mycket IoT och då vill man ju kunna ha, ibland så vill man ha kameror som direkt ska kunna göra saker eller liksom ladda ner, tolka saker och så ut till en robot eller något. Då vill man ju ha datorkraften direkt väldigt nära för att det ska gå snabba saker. Edgen skulle man kunna säga. Bra. Så låt oss kalla den för Azure Stack Edge. Så du har Hub, HCI och Edge. Edgen är normalt sett en singelmaskin. Förut så hette den Databox Edge. Just det. Så att, men nu heter den Azure Stack. De har lyft in den i Azure Stack-familjen nu. Ja, precis. Den är, precis som du är inne på, riktad mot IoT-enheter eller lagring ute på en fabrik eller något ställe där det har dålig internetuppkoppling oftast. Men den kan även kommer även att kunna köra virtuella maskiner och köra, inte så många, men ett par stycken kanske. Och sen så containers. Just det. Men det är framförallt små laster, mindre burkar, det är här man gör. Det är även den de hade paketerat i en ryggsäck som man skulle kunna med sig ut i krig och så ska man kunna ha den på ryggsäck och slänga upp en liten Azure-miljö. Eller vid en katastrof om du behöver ha... Kanske faktiskt är bättre att prata om. Ja, faktiskt. Det är inte heller bra, men du kan till exempel ha dem i fält om du har en massa drones, drönare heter det, som går upp och har en massa kameror. Så behöver du göra analys på den på plats och då har du wifi till de här drönarna som kan direkt upptäcka saker och ting och göra machine learning på bilderna. Så Azure Stack-familjen nu består av Hub, HCI och Edge. Precis. 3 tydliga paketeringar, 3 tydliga användningsområden. Ja, och Edgen administreras och köps från stora Azure-portalen. Så det är som en betaltjänst per månad. Just det, så var det. Så. Medan de andra köper man som hårdvara med managering. Cool. Och där ska jag säga att hubben, den kostar en slant. Så att jag skulle säga oftast kanske det är lättast att köpa den som konsumtionstjänst och som service provider. Det finns ett gäng sånt. Snyggt. Men du, då tycker jag vi rundar av där. Det gör vi. Lägger med lite länkar som vanligt. Ja, där. Eller där. Vart om du är. Hej! Hej då!